sitter vi här med Filip Lindberg. Hej Filip! Hej! Välkommen till Spelkort. Tack så mycket. Du har gjort ett spel som du tänkte berätta om. Stämmer bra det? Ja, men det heter ju Chlorination då. Och det är ett spel som går ut på att man ska vara ett simproffs. Och man ska helt enkelt vinna simtävlingar. Det gör man genom att ta sådana kort då. Det finns ju 4 simset som man tävlar i. Och så finns det då kort för varje simset som man ska plocka upp här och använda för att träna. Och efterhand då så blir man bättre i de här olika simsätten för att kunna vinna de här tävlingarna. Men hur kom det sig att du valt just simning som tema? Bra fråga. Det handlar egentligen mer om att jag tycker om brädspel. Jag har alltid spelat mycket brädspel i familjen och med vänner och sådär. Och tyckte att det var kul att göra ett eget spel. Så jag började sketcha på idéer liksom och insåg att det funkar ganska bra med simning just för att på grund av de här 4 olika simsätten som man kan bygga spelet kring. Att ha ett kort för varje simset och så vidare. Men du måste ändå ha något eget intresse i simning för att annars kommer inte stå på tanken. Ja, kanske lite då. Jag har hobbysimmat lite om man säger så. Jag har aldrig tävlat. Men jag kan egentligen inte så mycket om simning på det sättet. Jag har några vänner. Kanske inte. Jag har några vänner som är simmare och de har liksom gett sitt approval liksom. Okej. Så jag är ingen riktig simmare själv. Ja, hur har arbetet varit med det här spelet? Jo, men då jag började ju förra sommaren och liksom började sketcha på idéer. Och det började egentligen bara med att jag hade ett papper som jag ritade upp en liten spelplan på. Jag hade idéer om vilka kort som skulle vara med i spelet. Och sen efter ett tag så började jag testa då med vänner och spela helt enkelt. Och efterhand så utvecklades det, jag lade till saker och ändrade regler och sådär. Jag tog nog fart egentligen i förra hösten. Jag träffade ett gäng, jag bodde i Stockholm då. Och träffade ett gäng som brukar träffas och spela ibland. Som verkligen var brädspelsentusiaster liksom. Så vi satt en kväll och spelade och ett par av dem kommer jag ihåg satt kvar i ett par timmar efteråt. Och liksom satt och snackade om hur vi kunde göra det bättre och sådär. Och jag märkte på dem att, eller de sa det också, att det var bra spel liksom, en unik idé. Ja, men då kändes det lyckat liksom, som att det hade någonting. Sen, det har ändå gått snabbt tycker jag. För jag känner väldigt många som har arbetat mycket längre innan de kommit till den här prototypen. Ja, men precis. Nej, men efter det så kände jag väl att men det blev väl en kväll då och då med olika vänner och familj och sådär. Men sen satt jag och skissade idéer och sen har jag haft tur också tror jag, för att man måste ju, börjar man lägga till någonting eller ändra någonting så måste man ju testspela liksom. Och ändrar du någonting för att det inte riktigt stämmer så kanske något annat ändras någon annanstans. Det är lite som programmering. Så det är alltid en utmaning att hitta en balans i ekonomi i spelet och poängsättningen och sådär. Men jag har nog haft lite tur med att kunna pricka in ganska bra nivå från början på det mesta. Så ja, men det har gått fort. Det är kul. Men du är helt ensam om att ha gjort spelet egentligen? Ja, det är ju inte. Det är ju jag har aldrig gått utan de vänner som har hjälpt mig. Min bror har varit väldigt hjälpsam också. Spelat med mig flera gånger. Och kunnat bolla idéer och sådär med honom. Men speltesting primärt? Ut grafiken och... Ja, precis. Ja, men det är ju designat spelplanen och korten och sådär själv. Sen har jag fått hjälp med de här extra spelarna som finns i spelet. Som man kan lägga till. Det här är en prototyp då. Det finns nya bilder på de här. Så de har jag fått hjälp med att rita. Och även... Eller alla bilder då som är tagna från unsplash.com då, där det är en sajt för gratisbilder. Okej. Men han har gjort allting själv. Okej, nu ska jag inte avbryta. Du kan
Skulle du kunna berätta lite hur spelet går till i Stora Brawl? Ja, jag försökte ju det innan här. Ja. Men vi kan börja från början då. Det är alltså så här att man spelet här är ju uppbyggt av 3 faser då. Så man börjar med en pre-season, alltså en försäsong, där man bara tränar. Det är inga tävlingar då. Det är då man ska försöka plocka till sig såna här kort då för att kunna bli bättre. Sen går man över till lokala tävlingar och det ser ut internationella tävlingar. Skillnaden där är egentligen att det kostar mer att vara med i internationella tävlingar och man får även mer poäng om man vinner där. Så det är 8 tävlingar, 4 i varje och sen är det då 2 då totalt i varje simset. Och mellan varje tävling så spelar man de här man har 5 drag på sig innan det är tävling. På de här 5 dragen så kan du alltså jobba eller träna. Det är det som är grejen. Och det finns 6 actions totalt. Det är de här 6 actions då. Det finns 3 arbetsställen. Det är alltså ett postkontor. Du kan köra taxi och du kan jobba på köpcentret här. Det är de 3 arbetsplatserna som finns. Sen kan man träna i havet då, vilket är gratis. Du kan träna på gymmet som bara är styrka. Och du kan träna på poolen som kostar pengar, men du kan träna både styrka och simning. Och du får även sån här bonuskort där som kan vara bra. Så man flyttar egentligen runt sin gubbe på de olika ställena. Vill man jobba så får man alltid sånt där kort då, som man använder till att träna med sen. Man får även ett mynt, det står alltid vad man får på de olika ställena här. Men här till exempel så får du ett kort och du får ett mynt. Så låt säga att man ställer sig här. Man måste alltid ställa sig på 1:an först. Jag ska förklara varför snart, men jag ställer mig där. Så tar jag ett mynt. Det här är prototypmynten för övrigt. Det ser inte ut så här. Men de jag har använt nu ett tag. Så jag tar den och så kanske jag väljer Breaststroke 3 här då. Då tar jag den. Och då har jag det här kortet på handen nu. Den här mekanismen för övrigt fungerar så här att man flyttar de andra korten åt höger. Och så tar man ett nytt kort. Sådär. Det ska alltid ligga 5 kort uppe som man kan välja på. När det är min tur nästa gång då kan jag välja att antingen gå vidare och jobba något till här. Ta ett nytt kort och mynt. Här får jag nu 2 mynt. Det är alltid förmånet att gå vidare på samma ställe. Här får man en annan förmån och här får de här korten som förmån då, om man är kvar. Går jag snabbt fram tycker du? Nej. Men låt säga att jag inte jobbar kvar utan jag väljer att jag vill träna nu istället. Då kan jag gå till antingen till havet då eller till poolen. Och så att jag går till havet och ser man att det är en kub här. Den kuben betyder att jag får flytta den kuben som står på kortet. Så det jag gör är att jag spelar det här kortet från min hand. Och så flyttar jag min kub 3 steg då som det står på kortet. När jag gjort det, då har jag alltså 3 poäng till godo så att säga i bröstsim. Så när man flyttar, nu använder jag kapsyler i prototypen. Så när man flyttar, nu har jag gjort 2 drag kan man säga. Så beroende på hur många spelare, när alla har gjort ett drag så flyttar man det här ett steg. Och så fortsätter man så tills det är tävling då. Låt säga att det är bröstsimstävling här. Då tittar man på vem som har hunnit komma högst upp här. Och låt säga att det ser ut så här då. Då hade jag vunnit helt enkelt bröstsimstävlingen. Då antecknar man det och så går vi vidare till nästa tävling. Det är egentligen så enkelt och tävlingarna innan spelet börjar så blandar man de här tävlingskorten. De ser inte heller ut så här längre. Men man blandar dem och så lägger man ut de här på bordet. Och de visar alltså ordningen på tävlingen då. Så efter de första 5 dragen här så hade det alltså varit en tävling i freestyle. Och då gäller det ju att ha tränat upp sig i det inför den tävlingen. Man får välja då vilka tävlingar man ställer upp i. Man måste inte vara med. Det kan ju vara så att du inte har lyckats få några sådana här kort.
Då behöver du inte vara med och då sparar du även pengarna för tävlingsavgiften. Du kan satsa på nästa tävling istället. Den här mekanismen för övrigt, man flyttar alltid åt höger då. Det gör man för att man tittar alltid på det högsta kortet. Skulle det vara så att det är ett skadekort som i det här fallet, plockar man bort det kortet. Och så tar man upp ett nytt. Det är för att det ska inte bli fullt med skadekort så att säga. Skadekort kan man ju åka ut för om man har ju också möjlighet att chansa här då. Man kan ta ett kort direkt från högen här. Risken är ju att man får ett skadekort där. Så det är därför de finns. Det är också så att i slutet av spelet så är vissa av de här korten inaktiva. Det vill säga i vissa simset kommer det inte finnas fler tävlingar i. Och då kommer de korten vara... det är ingen som vill ha de korten. Så då funkar samma grej där. Låt säga att det inte är några fler tävlingar i Butterfly här. Då tar man bort dem också. Och så gör man så tills det bara är aktiva kort här. Eller i alla fall det högsta kortet. Så funkar den grejen. Så kör man de här 8 tävlingarna och sen när man har gjort det så ser man vem som har flest guldmedaljer. Det finns en poängskala där som man räknar ihop sina medaljer med. Ganska snabbt förklarat, men så spelar man. Det verkar vara ett eurostarkt spel. Alltså, det verkar vara ett eurostarkt spel. Det är inte direkt några slumpmätare. Ja, det är ju... Mer än kortdragningar då såklart. Ja, precis. Men den som tränat mest är den som automatiskt vinner i tävlingarna. Så är det. Det finns vissa undantag. Det finns sådana här poolkort då, som kan ställa till det. Det finns skador och det finns även bonuskort här då på köpcentret. Men precis, så är det. Så det handlar egentligen om du ska hitta en strategi som funkar där du satsar kanske på 1 eller 2 simset. Nu ska jag inte avslöja algoritmen här, men satsar du på alla simset lika mycket, då är risken att du blir medelbra på allting. Du kanske vill toppa dig på ett par stycken och försöka vinna dem. Och så kanske du inte ska ställa upp i alla heller för att kunna spara pengar och satsa på dem som du verkligen är bra på. Jag antar att det finns en anledning till att du vill presentera det här i media också, att det är någon kickstart eller något annat på gång. Precis, det är på gång. Det som ligger i pipeline nu är att jag försöker hitta personer som vill testspela. Spelet är klart, men jag behöver ju reviews och folk som har recenserat det. Det är ganska viktigt för försäljningen egentligen. Att man kan se att det har testats och att folk gillar det. Inte bara han som har gjort det. Eller hans vänner. Så där ligger jag nu. Men en Kickstarter är ju på gång helt klart. Lite senare i höst förhoppningsvis. Då får jag tacka. Tack så mycket. Lycka till med Kickstarter. Ja, tack så mycket.